Marie, välkommen, välkommen. Jag sitter här och väntar på dig. Du får slå dig ner här lite. Vad fantastiskt. Alltså, du får slå dig ner med Mumin. Så här. Fantastisk konsert. Tusen tack. Tack så mycket. Just det. Så, det var mitt fel. Ursäkta. Du får snacka i den. Ja, ursäkta. Nu kan vi ta det på nytt så här. Fantastiskt. Tack så mycket. Tack. Hur känns det? Det känns jättebra. Det känns speciellt bra att få sitta med det här Mumintrollet. Jag relaterar väldigt mycket till den i början av ditt sätt. Ja, men precis. Jag är nöjd och glad. Alltid nöjd och glad. Exakt. Jag funderar när du, liksom, dina mellansnack för mycket så här också att så här, det kommer från någonting tungt och det är så här liksom så här, och när du är less på allt och så här. Och så är du jätteglad. Du säger hela tiden, titta, du skrattar så här hela tiden. Är musiken någon slags så här för dig liksom någon så här... Du får liksom ut det där på något sätt, det där dåliga på något sätt, att du kan vara glad. Absolut. Eller? Alltså det känns lite som ett sätt att... Alltså det är som en magisk hatt på ett sätt. Man sätter all skit in dit. Magisk hatt? Ja, det är som att vet du, då man drar ut en kanin. Mm. Man sätter all skit in dit och så kommer det ut en liksom, liten fin. Men jag har också fått höra att jag har resting smile face. Så det kan också ha någonting med det att göra. Bara så här. Precis. Ja. Eller en sån smyg eller så. Ja, men precis. Men du har svårt att inte smila, det är roligt, det är jätteroligt, du verkar liksom jättepositiv. Hur är det där? Men cool, det är ju sånt som är roligt när man har en streamad show och streamad föreställning, att man kan liksom sitta ner lite och snacka så här. Ja, faktiskt. Jag tänkte passa på att fråga dig lite. Men du är alltså finlandssvensk? Jag är finlandssvensk. Du heter alltså egentligen Marielle? Ja. Så här, som privat liksom. Som privat, ja. Marielle Stefansson. Yes. Hur länge har du bott här i Stockholm? Nu har jag bott här i 1,5 år. Nu kommer den svåra frågan. Hur känns det att vara finlandssvensk artist i Sverige? Det känns spännande. Jag tycker det är en så annorlunda kultur här. På vilket sätt? Då jag kom hit först så trodde jag att alla var så mycket snällare. Att så här, för alla är så här, yeah, hej, liksom. Mm. Så det var mitt första intryck, att det var så varmt socialt klimat på något sätt. Men samtidigt så känner man ju sig ganska exotisk här. Ja. Och jag märker det att jag får mycket den här Mumintrolls-kommentaren. Mm. Eller så att, du är från Finland, dricker du mycket? Ungefär så. Har du blivit kallad, alltså så här, just det, har du fått höra att du talar som Mumin också? Är det den? Ja. Vad brukar du, har du någon sån här som du drar till med, som är så här, drar du hela så här historien om finlandssvenskarna liksom så här, nu ska jag berätta det, eller du bara så här, okej, vad kul. Jag brukar dra liksom någon så här Mumin citat, så här, I mean svans, och så brukar det. Du bjuder på det lite, lilla my eller någonting så. Ja, men precis. Och vilken av Mumin-karaktärerna är du då, om du får välja? Jag har alltid tyckt jättemycket om Snorkfröken. Mm. Det är lite basic svar, men alltså hon har ju jättefint liksom fotband. Ja, nästan samma lugg så här. Liksom. Det är lite, lite annan. Men, så här. Det är liksom inspirerat av ikonen själv. Just det. Hej, det där, vad är det här? Men jag måste passa på att fråga. Du sa att du har tre identitets, alltså så här, kriser på gång. Eller liksom, ja. Berätta lite, hur många procent så här svensk och finsk? Och... Jag växte upp i Tanzania. Tanzania, så var det. Ja. Och det var jättespännande, för jag känner mig definitivt som ett tredje kulturens barn. Mm. Då jag växte upp där och mina föräldrar var en annan kultur, och så levde man i en kultur, så blev den som en separat tredje kultur. Just det. Det är mycket flummigt nu. Men... Riktigt, riktigt innystat identiteten alltså. Ja, och sen kommer jag tillbaka till Finland och kan ingen finska. Och liksom, det är kallt och det är mycket som händer och människor klagar på skolmat. Och det var en kulturkrock att komma tillbaka. Hur gammal var du då? Eller, jag var 10. 10, okej, just i den. Ja. Ja. Så det var jätte så här spännande. Och... Jag vet att mina syskon har det mycket mer kaotiskt, för de var liksom mycket, mycket äldre då vi kom tillbaka till Finland. Mm. Så att det är definitivt en unik upplevelse. Du har kanske kommit lindrigast undan. Ja. är du yngst alltså? Jag är yngsta barnaskaran. Hur många är ni? Vi är 4 barn. Okay.
Så vi har en liten klan, en Stefansson-klan. Just det, vad kul. Håller dina syskon på med också musik? Och? Nej, jag är liksom det här yngsta lilla trollet som börjar med någonting annat. Ja. De är så fantastiska och intelligenta i sina egna liksom, så här områden. Just det. Mina äldsta systrar håller på med biståndsarbete och min bror är filosof. Så det... Alla räddar världen, men du räddar dig genom musiken. Men jag ska, precis, men vad håller du på? Alltså, en par frågor till här. Vad håller du på? Vad är nu? Är du inne i studion och skriver musik hela tiden nu? Vad är planen så lite framåt? Jag skriver mycket musik och jag håller på att lära mig att prodda nu. Okej, vad betyder det? Alltså du sitter och lär dig typ producera på datorn och sitter mycket så här och försöker spela in grejer själv. Okej, hur går det då? Det är en väldigt så här varierad process. Ibland vill man slänga datorn ut ur fönstret. Ibland så är det det bästa som finns. Just det. Och om man vill liksom nu lyssna mera på, om man blev så här, fick blodat tanva så här, jag vill höra mera, var kan man höra dig? Då kan man följa mig på Instagram så kanske det kommer lite mer info där sen, vad man kan höra mig. Ja, det är väl lite torrt med konserter nu den här tiden. Det är ju det som är synd. Ja. Det är just därför som det här är så speciellt, att få vara här. Mm. Visst är det, ja. Bra, vad kul. Men vi hoppas, vi kommer säkert se mer alltså så, här, så fort pandemin släpper sitt grepp. För då har du hela studion, du måste ju ha massa på lager sen så du bara så här, nu kommer det ut. Ja. Det ska bli jättekul att få komma ut i världen igen. Kul. Fint att ha dig här på den här festivalen. Fantastiskt. Tack, detsamma. All right. Ja. Vi kan ge en liten applåd här ännu. Tack för det här. Tack. Tusen tack. Tack så mycket.